Alexander Skarsgård har fått jättemycket uppmärksamhet den senaste tiden eftersom han nu är aktuell i 2 stora amerikanska tv-serier. Han bor alltså och arbetar i Hollywood, men livet i Hollywood är inte så superduperglammigt och enkelt som det låter. Livet där är ju precis som för alla oss andra människor fyllt av gråskalor. Allt det här berättade han för vår reporter Charlotte Lundgren som var och hälsade på honom i LA. Storleksmässigt så är ju Stockholm en flugskit jämfört med LA. Eller egentligen är det ju ingen riktig stad, det är en stor förort. Det finns inga trottoarer ens. Det går liksom inte. Där jag bor så går det inte att promenera och ta en kopp kaffe utan man måste sätta sig i bilen. Hemma i Stockholm så bor jag ett kvarter typ från alla mina kompisar. Och då är det ganska lätt att bara så här, hur trött och seg man är ner så bara vinglar man över till varandra så sitter man och hänger och man behöver inte ens snacka, man bara sitter där liksom. Och jag gillar det typen av umgänget ibland på något sätt. Och det kan man ju, det tappar man ju lite här. Fan vad det flugor. Ja, det är väldigt varmt. Ska vi promenera ner lite grann? Och det är väldigt mycket turister också. Ja. Vi gör det, vi går neråt. Hur mycket hästjobb har du fått göra för att få de här rollerna liksom? Jag var tvungen att lägga med lite producenter. Så enkelt är det. Även om just den grejen faktiskt förekommer i filmstaden så slapp Alexander ta till sådana drastiska metoder för att få en huvudroll. Det räckte med att provfilma. Och samma dag som vi träffade honom i Hollywood så hade HBOs miniserie Generation Kill, som handlar om några soldater i Irak, premiär. Fucking Baptista. I don't copy Hitman 2-3. I don't copy a word you're saying. Så här ett par månader senare har Alexander blivit hyllad för sin roll som Sergeant Brad Colbert i serien. Och många tror att den kan innebära ett internationellt genombrott för honom. Men det har tagit några hundår att komma dit. Det jag var tvungen att göra innan var att läsa jävligt mycket dåliga manus. Det går ju till så att du har en agent och eller en manager som skickar manus till dig helt enkelt. Så jag läste det här och sen så om du gillar det så får du gå och träffa regissören och provfilma och sådär. Det är att man får något manus och så läser man det. Så ska man sitta och plugga in några scener. Sen så kommer man dit dagen efter. Och då kommer du typ in i ett så här väntrum och då sitter det 20 snubbar som ser ut som du, lika gamla som du. Och alla sitter och läser de här mumla replikerna som du också sitter och ska plugga in då. Och sen så kallas du in, det är så här löpande band då liksom. En efter en och så kan det sitta någon så här ganska omotiverad casting director då och läsa emot. Så ska man gå och vänta en vecka på att höra om de gillade det eller inte och sen så får man ett nytt manus och sen så ska man springa på det. Och så är ju livet om man är här och söker jobb helt enkelt. My sweetheart since junior high. Left me and married my best friend since junior high. We're all still friends. Det visste jag ju när jag kom hit första gången. Jag visste ju att det kommer inte vara så att man kommer in och ser 3 killar som är uppe för en roll utan då kan man komma in och se 300 som är uppe för samma roll och ska kämpa om det. Det är klart att så här, motivationen har gått upp och ner och ibland så känner man just om det går i perioder när man bara, agenten skickar så här skitdåliga skräckfilmer till en och man så här, ska sitta och plugga in några dåliga scener vid något projekt som man egentligen vill vara med i och sen ska man gå in och låtsas bli dödad av någon motorsågssnubbe. Det är ju inte så jättemotiverande alltid. Det är dåligt med motorsågssnubbar, men vampyrer finns det gott om i den andra serien som Alexander är aktuell i just nu. Det är mannen bakom bland annat filmen American Beauty och tv-serien 6 Feet Under, Alan Ball, som ville ha Alexander i rollen som 1000-årig vikingavampyr. Jag kan tänka mig att det ska mycket till för att man ska våga åka hit. Alltså. Är det inte så? Nej, men jag tror att det ska mer till för att man ska våga stanna. Jag tror väldigt många vågar åka hit men åker hem ganska snabbt. Det tar ganska mycket att så här, efter första chocken liksom borra ner huvudet och fortsätta och köra på. Just nu har jag det otroligt jävla bra. Jag kan inte klaga. Jag har en serie som har premiär ikväll och jag har en som jag jobbar på. Och jag är jättestolt över båda. Och det försöker jag njuta av varenda sekund. För man vet aldrig hur länge det håller i sig. Sa han som svensk.